Tjenare alla pojkar och flickor. Det här var länge sedan jag gjorde, men nu är det dags för en liten sån här grand opening igen. Inte mycket den här gången dock. Det är bara väldigt få kort, för jag kommer lite kuvert till mig. Men det är en liten big happening för min del, för min personliga samling. Det är lite mer ett år, för att vara exakt. 1 år, 5 månader och 19 dagar, för att vara väldigt precis. Så långt ner har jag tagit för mig att hitta det här kortet som jag började leta efter. Så det var jäkligt skönt att det kom hem. Men ja, jag börjar öppna, ska ni få se vad jag får. Det är inga jättehypade grejer. Det mesta i PC. Vi börjar här, lite kuvert från Kritiska. Tinget. Fantastiskt packat, gubbar. Fantastiskt. Så här ska det se ut. Väl tejpat. Tar en kvart så kommer ni in. Men jag vet ju vad det ligger här i, och det uppskattas när man vet vad det är för kort som ligger här. Då ska det vara välpackat. Då vill man inte komma hem helt och rent. Och inte tillbuckla. Som jag hade på min senaste Get a Chip-sändning där min Lundqvist hade gått sönder. Då fick jag ett high-end-kort, men det är ändå tråkigt. Då ska vi se här, då har vi nästan kommit in. Och simsalabim, där kommer den upp. Kan ni gissa vad det är för något eller? Ni får 5 sekunder. Det var säkert 5 sekunder, jag kan inte vara längre. Den ligger i en teambag, klockrent. Han har tejpat topploadern, perfekt. Han har en ny topploader, ser ut som att det uppskattas fantastiskt. Men jag har ingenting emot att kladdiga heller, för det använder vi ändå som takbort, okej? Okay? 2006. Då var hon rookie. Den här damen här. Till min rookie-samling. Till min PC. Antikoptar. Boom! Och sen har vi den här med den här fantastiska glimmen ut i spegeln. Spegel på väggen där. Spelar ingen roll vem som spelar här. Men tack Christian. Tack för att du hörde av dig. Som sagt, det var ett kort jag saknat. Till rookie-årerna. Så tack så hemskt mycket. Det var första paketet. Det är inte mycket grej. Men! Kör den. Vi fortsätter. Nästa paket. Med 274.604 frimärken på. Och det är från Christian. Christian och jag, vi har en liten personlig kontakt. Vi bor ju inte så där jättelångt ifrån varandra. Han bor ju i de nedre delarna, de här lite sämre delarna utav Kalmar län. Jag bor ju i mitten. Jag bor fans, men vad är det? Men det förändrar inte krig. Han är en bra pojke. Nu ska vi se, den här var lite lättare att få upp. Sa flicken. Nu ska vi se vad jag fick den här. Det är nästan säkert en pop jag köpt av honom. För det här har jag köpt, det är inga byter. Nu kommer jag på det. Det är en jättebild. Och jag som sa, det är inte mycket kort som har kommit den här gången. No offense, men jättebra packat den här gången. Jättebra. Så bra att jag nästan inte kommer in i det. Nu vet jag precis vad det är. Jag börjar bli gammal. Det här var trots att jag fick hem de här breven. Men det var för att jag väntade på att jag skulle... Jag väntar på mitt Get It Chip-paket för att kunna göra den här lilla videon till er. Kom igen då. Kan jag säga så att det är kämpskort där i alla fall. Eftersom jag då... Det handlar lite om min andra stora hobby som jag har. Stor. Det är väl min största passion nästan förutom det här med hockeybilder. Så det här blir riktigt nice. Jag har jagat de här ett tag och har säkert kort liggande sån som jag sagt. Nu vill jag ta den här. Och så med ålderns kräft har jag liksom fått det här. Kan ni gissa vad det är eller? 5 sekunder. Nej, det har jag inte den här gången. Det är för kletigt och det är för jobbigt och det är för kladdigt. Och... Nu ska vi se. Jag vet inte om det är någon mening med att gå igenom allting. Ja, det är så bra packat, Krille. Så här vill jag ha det, alltså han har till och med stoppat allting i fin slut. I alla fall, komplett fiskarna i champs är det.
Elon Musk är ju, ja du vet det här är, jag har inte ens sett den där, de här. Det här blir riktigt nice. Den ska jag göra om tavlan är min. Liksom mitt andra stora intresse är som sagt om fiske. Så att de här tänker jag så att rama in och göra som en stor egen bana av. Jag vet tyvärr inte hur det ska gå till väga riktigt, men det är något jag ska göra. Jag håller på att gå igenom lite snabbt här. Jag är så nyfiken för jag har inte en aning om de här är. Några av dem har jag fångat. Ja, någon från Python och... titt vet ni. Återigen, yellow perch. Älskar Kämpserien, riktigt fina. Och tack på, återigen, tack Krilleman. Fint packat som vanligt, där har ni en ni kan lita på. Ni kan lita på er bästa. Det jag inte kan lita på har jag sagt till. Med en fin ton. Och ett tips, det är inte lätt när man är ny. Och tack då, glöm inte topploader. Och det är rätt kuvert. Tejp, gärna tejp som inte kvistrar. Wow. Beanbags är skitbra att lägga ner grejerna i. Så, lägger vi det åt sidan. Den här lägger vi också till sidan. Min kokgitarr. Och nu då, mina damer och herrar. Get the chip-paketen. Det är så mycket. Åh, Steven. Du har packat fantastiskt, det borde du också. Från andra sidan pölen som sagt var. Ett år, 5 månader, 19 dagar. Jag köpte de andra kortena utav Rickard Kristiansson, tror jag han heter. Han bestämde sig för att sluta upp och samla, så då tog jag över en del PC-kort utav honom. På en viss spelare som vi bägge två samlade på. Då fick jag nästan komplett. Och efter det köpet så har jakten på. Jag har missat kortet 2-3 gånger har jag gjort. Men den här gången kontaktade jag säljaren för kortet och så jäkla högt uppsatt. Så jag höll ju på att skita popcorn och följt kortet nu i säkert 3-4 månader innan jag kontaktade säljaren och frågade om vi kunde göra en bättre deal. Ja, då ska jag köpa mig en gång. Vilket jag gjorde. Till ett överpris. I min värld är det ett lite överpris jämfört mot vad jag vet på de andra korten, men det är den sista pusselbiten i alla fall. Och nu ska jag säga, det är bra paketerat. Tejpat på rätt ställen. Maskeringstejp, perfekt. Teambags, mina damer, teambags. Vad ska jag säga, vi börjar med det här. Nu tar jag inte bort, jo jag tar bort tejpen med en gång, det är lika bra det. Det är lika bra det, för annars glömmer jag det. Lite artefacts mina damer. 2010-2011, PC-kort, Anze Kopitar. Det har jag inte ens sett innan, 50x-are. Ja, lite Jersey-kort är det. Ska vi se, ska vi se, kolla. Lucky. Ja, ni hann se en liten bit av det i alla fall. Ja, där nu. Tänkte säga ord ingen mer. Alltså, jag var jättekort. Som sagt, jag har inte haft det ord. Det var ett kort som kostade. Sen har jag haft den. Nu är det ju fiskesäsongen, så där har jag lagt mycket pengar där. Nu kommer hösten ut, då blir det hockeybilder igen. Jag är så lycklig att jag har den. Men de här, jag får tyvärr inte ur mitt hopplån. Eller hopplån, teambaggen. Så! Jaha, jag var klistrad på baksidan som bet tag där. Teambaggen borta. Sliter av tejpen. Och så har jag på en gammal man som har glömt bort allt. Så! Är det här kortet? Jajamän, men det är nummer 11 som vanligt. 2009, 2010, fler Ultra, Jersey-kort, Ultra Uniformity, Panzerkort. Samlingen växer. Och jag kan skriva så snabbt. Inte för att det är så mycket att se. Det är ingen hypade kort, men det är som sagt, det är kort som... Det är kort som jag saknar med samlingen helt enkelt. Och sen ett kort som jag bara var... Jag såg det. Jag kände att jag är glad där.
Nej, vi vet alla vad som hände. Fruktansvärt tråkigt. Jag får gåshud när jag bara tänker på det. Hot prospect. Prized prospect. Detroit Red Wings. Jajamensan. Stefan Lid. Jag har lampor som blänker och blänker. Men nej, jag kortet har nog många sätt. Jag såg det på eBay. Jag har lite andra livkort tar jag. Jag kände, nej. Vi köper det här med. Det är lika bra det. Det är som att få gåshud när man tänker på vad som har hänt. Men nu, mina damer och herrar. Det grande finale. Kortet jag har väntat på. Som jag är oerhört glad över att den äntligen är i mina händer. Vi tar bort tejpen. Sådär. Trumvirvel. Mina damer och herrar, den sista biten som saknades i fel hand. Ser ni där uppe? Jajamän. Da-da! Äntligen! 1 år, 5 månader, 19 dagar tog det att hitta den här bilden. Så nu, äntligen är min day completed med Adrian Kempe. Så jäkla nöjd att jag får ta på den nu. Men nu jagar vi matching numbers då va? Med tanke på hur lång tid det tog bara att få ta på ett kort. Men nu ska jag hitta nummer 9 av alla. Det känns nästan som omöjligt. Men. Sådär mina damer och herrar, det var möjligen på mig! Och ni andra? Bara för jäkla gött. Får vi se om vi gör några fler sådana här då. Doodaloo!